Jag heter i alla fall Elisabeth Olsson Wallin. Jag är född 1961. och, ja, 1961. och är döpt, som ni ser på bilden. Här. här ligger jag i min mormors famn. I den här, i den här staden som jag är född i, Skara, så är det ju en enorm stor domkyrka. Har ni varit i Skara? Ja. Den är så stor. Alltså när man som har vuxit upp i en sån stad och sen återvänder som vuxen så ser man hur enormt stor den är, och gammal och tar väldigt stor plats. Även också när man är liten som barn. Så, eh, som medelklassfamilj, som jag är född i, så sattes jag i eh, kyrkans aktiviteter. Jag konfirmerades, gick i kyrkans barntimmar och söndagsskolan. Och alltihop. Eh, är ni, lite involverade i den där världen, några av er. Det blir lite religionskunskap det här. Med den uppfostran så var det faktiskt ganska jobbigt när den här löpsedeln kom. Jag började jobba som pressfotograf 1980 och jag jobbade bara för karriär. Oh, min högsta dröm var att få fotografera till vin någon gång i framtiden. Det var liksom mina mål. Jag hade inte liksom så stort engagemang i samhället. som var där utanför. Jag jobbade, jobbade, jobbade. jobbade. Men den här löpsedeln fick ju mig att få en riktig sådan knock i ansiktet med den uppfostran som jag hade i kyrkan. Att dela buller var och glädje. Har ni hört? Prästerna var snälla och tjuvarna var onda. Eller hur var det nu? Jag vet inte. Men Hela världen omkullkastades. Ni hör hur naiv jag var. Jag levde ju ett liv i... Jag flyttade ganska raskt till Göteborg sen för det gick ju inte att vara homosexuell i Skara. För ni vet ju, Jag är ju en riksflata av hundra procent. De här bilderna jag visar nu är från en väldigt lycklig tid innan löpsedeln när prästen säger att det är bra att de dör i aids. Det här är innan hiv kommer. Ser ni vad glada vi är? Jag vet inte hur många det är som lever på de här bilderna. Men vi hade roligt. Livet lekte. Och homosexuella och transpersoners rättigheter började andas lite luft. Men... Och det här är jag. Så här såg jag ut när jag var helt oförstörd. Men det här smockan jag fick av den här löpsedeln, den formade mig att jag måste göra någonting mer med mina bilder. Jag behöver inte bara jobba för min karriär och hamna i Veckorevyn som var mitt stora mål på den tiden. Jag kanske kan göra någonting annat också. Och då när mina vänner dog i aids och de begravdes i svarta påsar och inte obducerades ordentligt med mera, med mera. Allt det här vet vi idag för att Jonas Gardell också har gjort sin serie böcker och det blev en, en spelfilm av detta också så är vi ju ganska upplysta om vad som egentligen hände. Men jag som lesbisk såg ju mina vänner dö och blev då inspirerad att göra bilder som skulle hedra mina vänner. Och det blev Ecce Homo. Ecce Homo betyder ju se mannen, sa man förr i tiden. För kvinnan fanns ju inte för 2000 år sedan eller hur idag säger vi lite ödmjukt se människan. Men på den tiden så stod Pontius Pilatus och visade. Se människan, sa han och pekar på Jesus. Det är där det kommer ifrån. Och då tänkte jag, vilket bra namn. Se homo, icke homo. Se den homosexuella kärleken. Och idag säger vi ju både homosexuella, transpersoner, och bisexuella och queerpersoner. Eh, vad jag var inspirerad var ju den här stackars söndagsskolan. Det var ju några av er som hade gått, så ni känner ju igen de här söndagsskoleaffischerna. Kommer ni ihåg när de rullade upp dem så här? De luktade lite konstigt. Så här. Ni ihåg? Och så De var ju också väldigt tydliga, men jag sög in allt vad söndagsskolefröken sa. Och den här bilden hade jag på mitt, min säng. Över min säng. Ni förstår ju hur jag blivit. Och i min, i min värld då så, så kände jag... Nu ska vi se så det funkar. här. Där funkar Så blev det så här när jag tolkade. Här är också Jesus med de utsatta. Så att Det var viktigt för mig när jag jobbade att ha mina skolafischer framför mig, mina förlagor, och ta vår egna plats i historien. Det hade ju aldrig skapat sådana här bilder i hela världen. Någon enstaka bild, kanske, men inte på ett allvarligt sätt. Att med tolv bilder försöka ta sin plats i historien och visa att kärleken fanns till för alla. Så enkelt var det. Men gränsen gick här, det vet ni, eller hur? Kommer ni ihåg? Det är 15 år sedan i år. Det här med att tolka Jesus, eller tolka gammal historisk, jag gillar ju att gå tillbaka till historien och ta in den i nutid hela tiden när jag jobbar. Det här att tolka Jesus, om vi tar det som exempel, det är liksom ingenting nytt. Det har vi gjort i alla, alla tider sedan man får avbilda Jesus. Och här ser vi, från den från exakt vilket land från Afrika vet jag inte, men från i alla fall från någonstans i Afrika så är ju klart Jesus svart mörk, eller hur? Hur ska man annars kunna identifiera sig? Och i Asien finns det massor med bilder, Såklart att Jesus är asiat, eller hur? Hur ska man annars kunna identifiera sig? Men att göra honom i en homosexuell eller HBT-värld, det gick inte. faktiskt. Där gick gränsen, och den går där fortfarande, 15 år efteråt. När jag hade gjort de här bilderna... De här bilderna har aldrig i Sverige i alla fall, fått något konstnärligt beröm. Utan, eh, det var ju så att många fnös när man såg de här bilderna. När jag skulle visa om 1998 så var det ju också en Kulturhuvudstadsår i Stockholm. Så Det fanns fullt med olika kuratorer och lokaler som man kunde gå och skrapa på foten och fråga om man fick ställa ut. Men mina bilder, det blev inte så. Så jag gick och hyrde sedan ett, ett rum för 25 000 som brandförsvaret hyrde ut i, i en jättefin sån här... Vad heter det? Skyddsrum, heter det, som var bildat som ett kors. Väldigt vackert. Men i alla fall, om vi går tillbaka ett halvår innan så var det ju en del av mina vänner som hade sett då vad jag hade gjort och det var snart vernissage. Om ett halvår så var det en prästkompis till mig, som sa, en kvinnlig präst, klok var hon så sa hon så här du kanske skulle ta en liten audiens med vår ärkebiskop KG Hammar. Yes, så tror du han vill träffa mig? Ja, det vill han säkert. Du kan ju kanske få lära dig lite vad som kommer att hända och sådär. Ja, just det. För jag trodde ju att de här bilderna skulle visas på församlingshem och vissa RFSL-lokaler. Man fortfarande inte visas på ett församlingshem och aldrig visa i en RFSL-lokal. Så ingenting blev som jag tänkt. Men det var en väldigt bra idé och jag fick komma till KG Hammar. Jag vet inte om ni kommer ihåg hur han var. Men han var en, en väldigt speciell person som kunde titta, bedöma och tänka och reflektera. Jag la upp alla mina tolv bilder och så berättade jag på mitt sätt om evangeliumet. Och han sa faktiskt så här. Elisabeth det var ett fantastiskt evangelium det här. Det här var ju något så fint. Och äntligen kan vi diskutera homosexualitet i Svenska kyrkan. Det här kommer gå så bra. Men kom ihåg en sak. Det är tre bilder du kommer få problem med. Det är Jesus naken på dopet, Det är Jesus som har sista måltiden med transvestiterna och det är Jesus med läderlesbiska och läderbögar. Men annars kommer det gå så bra. Adjö, adjö. Och så gick vi. Jag var så glad, jag få träffat Och Han var säkert glad för att se de här bilderna. Men ingen av oss, varken KG Hammar eller jag visste att vi skulle bli mordhotade ett halvår senare. Och Då tänker jag så här tillbaka på det mötet, tänker, vilken tur att jag mötte honom. Så att jag får det bekräftat att om inte ens han visste vad som skulle hända, han som ändå var högsta chef för hela Svenska kyrkan. Hur skulle då Skaratösen Elisabet förstå vad som skulle hända? Jag tror inte det var någon som förstod vad som skulle hända. Ja, här är det där bergsrummet jag hyrde väldigt vackert, det var mörkt, det var som de gamla katakomberna. En kompis med mig hade spelat in en jättefin ljudbild. Så när man kom in så hörde man en press som delade ut nattvarden, man hörde lite kyrkorgel och det var en väldig stämning. Och det var mörkt och det var ljusat vackert och folk kom ner och började gråta. Det blev en uppenbarelse för många. Även om man var ateist och inte trodde eller om man var troende så var det ett lika starkt sak som hände. Det här hade aldrig hänt innan. Sen blev det ju väldigt, som ni vet, en, en väldigt tumult och varje lokal genomsöktes med bombhundar och allt det här. Men det fanns ju också väldigt mycket positivt. Det fanns väldigt många människor som kämpade fram mycket hela tiden. Det fanns präster, det fanns lärare, det fanns museipersonal och allt möjligt som liksom kämpade för att det här var något nytt. Det här måste vi visa. Men ni ser ju också att såna här bilder... Här är bilder på bebådelsen. Bebådelsen är alltså när jungfru Maria får reda på av ängeln Gabriel att hon faktiskt bär Guds son. Och Här ser ni då att det är två lesbiska. som sitter Det var väldigt viktigt för mig nämligen att inte ha fotomodeller med mina bilder. Och Jag har fortfarande väldigt lite fotomodeller. För att jag ville ha... Så en verklighet. Så det här är två lesbiska vänner till mig som har varit i Köpenhamn. Och inseminerat sig. Och inseminerat den lilla ängen kommer inte med en lilja, utan ett litet provrör med sperma. Så att jag blandar på något sätt kanske min erfarenhet som pressfotograf, som att ha i tidigare jobbat journalistiskt, att liksom på något sätt ta in verkligheten, mixa om den med konst och fiktion och sen göra en bild. Det var liksom min mitt sätt att arbeta, och som också kommer att bli mitt sätt att arbeta. Men det var ju väldigt spartanskt. Det var tajta budgetar. Här ser ni hur det gick till. Det var här är innan Photoshopens tid. En kompis till mig som var bergsklättrare, hon stod med linan så här. Hon syns knappt där bakom. Hon stod och drog det här stackars ängen upp här. Så Det var väldigt avancerat om man tänker efter. Och så var det då dopet. Det blev så mycket rabald om denna bilden så att jag vet inte om ni kommer ihåg, men nu så här är 15 år så brukar jag föreläsa lite mer om den här bilden. för Det är lite intressant också, för att inne på i såna här seriösa tidningar som får präststöd, kristna tidningar, så hade faktiskt biskoparna debatt på debattsidorna om, om vad som skulle hända om Johannes rörde sin hand fram och tillbaka. Sen fanns det ju andra människor som sa så här, men Elisabeth, du fick du duvan att sitta på axeln? Så det är så olika också vad vi tänker på när vi ser en kropp. Det här också med den manliga kroppen. Har ni tänkt på det? Kvinnans kropp den bara manglas ut i media idag. Eller hur? Hela kroppen. Men om man sätter en naken man seriöst på en bild och dessutom hävdar att han ska föreställa Jesus. men om vi, Det räcker nästan att ta bort det andra. Ta en naken man och sätt honom på bild. Det blir fler som blir provocerade av det faktiskt och dessutom var ju Jesus här väldigt välutrustad och då ska ni veta, utan att jag ska gå in och fläka ut min privatliv så vet ni ju att jag är lesbisk och det här med vad som är välutrustat och inte det kanske låter väldigt naivt, men de penisar som jag hade sett i mitt liv, det var ju Robert Mapletorps fantastiska bilder och vad jag förstår så var ju de väldigt välutrustade så jag tänkte ju inte så mycket på när David släppte sitt lilla tygbit där och det hela skapelsen visades. Men det var också en väldigt allvarlig bild det här. För Det handlar om att hedra mina manliga homosexuella vänner som hade dött i aids. Och HIV är en överförbar, sexuell, sexuell överförbar sjukdom, så på något sätt så kunde jag inte tassa runt detta. Så det är en väldigt viktig bild. Men det är betraktaren som bestämmer om den är otäck eller inte. Det beror på vad vi har för förhållningssätt till den nakna kroppen och vad som är sex och inte. Vi kommer vidare till det till en annan utställning fast då är det som säger någonting annat. Men ibland har jag tänkt så här vad som skulle ha hänt om jag hade gjort en sån här liten som Poseidon. Jag lovar dig att biskoparna hade blivit förbannade på det också. Det är mycket man lär sig, eller hur? Men det här är, om man tittar i konsthistorien så finns det massa nakna Jesus. Det här är ingenting nytt. Vad som var nytt är ju att det är ett fotografi såklart. Fotografi är för oss fortfarande än idag ett slags kvitto på att, vi att det är verklighet. Har ni tänkt på det? Även om vi Konstnärer eller fotografer använder... Alltså, det finns ju olika konstnärer. En del använder keramik, en del oljefärg, en del kameran, en del datorn. Alltså, vi använder ju alla olika material, men fortfarande är fotografiet ett kvitto på någonting som är sant. Och Jag tror att det var också en anledning varför att blev så jobbigt. för att Det var fotografier. Det såg ut som det var på riktigt. och Till slut så trodde folk att jag hävdade att det var på riktigt. Och så blev det en enda soppa. eller hur. Men som ni ser här så är det ju, finns det ju bilder... Jag har bara tagit med två exempel. på nakna Jesus. Här, är, här är lite, lite små strålar framför paketet. Där. Men annars är det ju väldigt naket. eller hur? Just dopbilden är väldigt vanligt att den är naken, faktiskt. Och så var det då den här. Och jag vet inte, Är det någon av er som har varit i ett rum med 13 transor? Missa inte den chansen. Men det är också... En, en, en situation där det är väldigt hög volym, väldigt sadast, eh, roliga skämt väldigt mycket eh, självironi och ett högt tempo. Och det var under den här fotograferingen. Jag hade fullt upp att regissera varenda liten kroppsdel för att det skulle se ut som en bild som jag hade framför mig som hänger i, i Prado-museet i Madrid av en konstnär som heter Joan Joanes. Jag ville ju gärna att bilderna skulle liksom efterlikna de här som jag tjatat om mina söndagsskolebilder. När jag håller på där och sätter mitt ljus och mina blixtar och ström och allting sånt där så hör jag att Tim som spelar Jesus på den här bilden. Han säger till mig så här att du ska Jesus ha skorna på sig? Ja, säger jag. Och så vänder jag mig om och så ser jag den här underbara högklackade skon. Alltså det var inte min idé. Den ska vi ge lås till Tim. Och så tänkte jag ja, där satt den ju. Det var ju underbart. Skorna var det som faktiskt var droppen för väldigt många. Det kan vi ju tycka nu, 15 år senare. Men det är fortfarande så att jag körde den här bilden efter min naiva sönderskoleutbildning. Jag tyckte att jag hade lärt mig att Jesus hela tiden satt och åt middag efter middag med syndarna. hur. Han umgicks bara med fel folk och folk var jättearga på honom hela tiden. Så egentligen så tyckte jag att den här bilden blev en väldigt rättvis bild av Jesus. Och på något sätt när folk skrek åt en, fi Fy, äckliga skor, äckliga homo, nej äckliga homo heter det. Nej, homo. Och då så, till slut så kände man nästan att folk ropade, Korsfäst honom, korsfäst honom, korsfäst honom. Att det blev igen. Och så tänkte jag, just det, det här var en bra söndagsskolutbildning Så farlig är kärleken. Så utmanande kanske om Jesus har funnits var faktiskt. Så egentligen var det också ett bra kvitto på att kanske förstå lite mer religionskunskap. För mig. Nu är det så här, jag inbjuden till att tala för er så att jag kan ju säga saker här nu som ni inte alls håller med om. Då får ni hojta. Eh, Pietan, som ni ser här nu, det är ju den bilden som till och med de som var motståndare mot ecce homo eh, tyckte om. Jag vet inte om det var för att det var en död bög på, eller om det betydde att det var en pietà. Och En pieta är alltså en jungfru Maria och den döda, nedplockade Jesus. Och det här är ju Michelangelos eh, staty som jag då har kopierat. Men vad som var speciellt med Den här bilden är, att den är tagen på Södersjukhuset i Stockholm. De hade en specialavdelning på 90-talet, kanske i slutet av 80-talet också, som hette avdelning 53. Där, eh, efter Eftersom det var så stigmatiserat i Sverige och föräldrarna vågade inte tala om att de hade AIDS-sjuka barn så lade man den här, sidan, den här avdelningen på sidan av sjukhuset lite speciellt. Så. Och där utanför tog vi bilder. Jag tror inte att det hade gått att ta en sån bild idag inne på ett sjukhus. Men på den tiden gick det. Det var tur att jag gjorde Ecce för 15 år sedan. Ja, som jag sa förut så blev det fruktansvärt tumult. Det var, ja det var faktiskt nästan för mycket att ta in, i alla fall för en enskild person som jag. Jag hade ju ingen styrelse som jag jobbade med eller någon sekreterare som tog emot posten eller någon råd och rådfrågare eller någon sån här kunnig person. Utan jag hade ju mina vänner såklart, så jag hade gott stöd. Det hade jag. Men det var väldigt tumult för en person att hänga med i. Och så här såg det ut. Det här är taget i Norrköping där kanske den största demonstrationerna var. Men även idag, Det här är taget faktiskt förra året när Ekehomo visas i Belgrad. Där var det 2000 poliser, mer än i Sverige faktiskt som bevakade utställningslokalen när folk skulle gå ut och in. Och Den kunde bara visas en kväll där, med 2000 poliser. Och Det landet, eller om man skulle säga så här... Då, att Ibland brukar jag säga att Ekehomo är faktiskt en ganska bra sån där konstutställning för att dra ner byxorna på olika regeringar eller folk som bestämmer för att man avslöjar sig ganska fort vad man tycker och tänker. Det bara kommer såna grodor direkt ut så här. Det gjorde du i Sverige på löpande band. De, har, de står ju nedskrivna av vad alla sa. En ganska rolig grej som står nedskriven, eller rolig, men den är ganska... Idag skrattar vi åt den. Men när Eke Homo visar sig som bildspel i Uppsala domkyrka, kommer jag ihåg det? Det var två månader efter vernissagen, inte som bilder, utan som bildspel. ungefär som här. Då kom det ju 12 000 personer. och det var ju så Många som var så arga på detta, att, att kyrkan hade besudlats med de här bilderna fast de inte ens hade hängt där inne, utan bara visats på en duk. så här. Så då så tyckte de att man skulle ta dit anti Simex och blåsa rent domkyrkan och sen återinviga den igen med en väldigt konservativ biskop som levde på den tiden. Så det är faktiskt en, en dynamit, det här med homosexualitet och religion. tycker ni inte Det Det är någonting som inte är... Och då ska ni veta att fortfarande så har faktiskt inte Ecce Homo som riktiga fotografier visats i en svensk kyrka. Det har fortfarande inte hänt. Utan Det har visats i en kyrka i Berlin och en kyrka i Syrish. Och I Syris kom det in en man med en yxa och slog sönder två av tavlorna. Så det kanske är en omöjlig sak att hända. Men vi kommer till varför jag gjorde en altartavla, på grund av detta. Vad är vi nu? Jo, nu vilar vi oss lite från hiv Här är en annan löpsedel. De här löpsedlarna är jobbiga faktiskt. Alltså jag skulle gå till Konsum och handla mjölk. Det här är inte så länge sedan, det här är ju förra året. Nej, det är ett år sedan! Förra året, ett år sedan är det. Det kändes som det var några veckor sedan. Men du, jag skulle i alla fall in till Konsum och handla mjölk och går förbi, så här. och så ser jag den där löpsedeln. Så ser jag att men gud, är drottningen så förbannad. Vad ska mamma säga? Satirbild? Nej, det är jag som har tagit den där bilden. Jag smyger in och köper min mjölk och så går jag fram till kassan och klockan är bara fyra på eftermiddagen. Någonting sånt där. Och så säger jag så här, kan jag, kan jag få den där löpsedeln? Titta tittar hon på mig. Klockan är fyra, vi ska ju sälja nummer. Ja, det är jag som har tagit bilden, jag måste ju spara det. Ja, Du får den då, Så Snabbt rev ner den och så gick jag hem. Men det är klart, man kan ju tycka att det var eh, magstarkt av mig att göra så. Eh, det var många som tyckte det. var magstarkt. Ända in i trappuppgången så fick jag liksom plocka upp skräp. som låg utanför. Folk var så arga. Även om säp och, och poliser och bombhundar och allting var inblandade i Ecce så var det nästan en fis i rymden mot vad som hände när jag gjorde den här här eller de här satirbilderna. Men det är också tekniken har gått framåt, om vi ska försöka vara realistiska. Det är lättare idag att skicka mejl, men det fanns ju också de som skrev brev. Så att, oftast då har jag lite poliser runt om mig när jag gör och sånt där fortfarande idag. Och, och det är på grund av det här satirbildsförsöket som jag försökte på. Kanske var lite naivt, kan det vara. Men eh, det var jag när jag gjorde Ecce också, och det slutade ganska bra. Men det, det är en ganska lång historia. Jag är uppförd i en rojalistisk familj och eh, hade kungen och drottningen inte enbart på dass utan också någon annanstans på väggen. Och eh, Jag vet att jag har under 90-talet jag fotograferade väldigt många verkställande direktörer, näringslivet och också kungen och Silvia. Det var ju liksom det här. Man gör som uppdragsfotograf. Och här kan ni se mig när jag fotograferar kungen. Enda, och sista gången jag köpte en Armani-kostym endast för detta fototillfälle. kan ni tänka er. Så där blev bilden. Han var väldigt svår, faktiskt, kungen. Och sen blev det det här. Och här är den här förbannade bilden. Man kan ju tycka så här. Varför gjorde jag den där? då? Och så vill jag bara tala om hur det går till då när man får Idéer så här som konstnär så är det ju så här att då hade ju den här boken med motvilliga monarken kommit ut och jag hade läst den så noga och tyckte att liksom debatten runt om den var så intressant på många olika plan så där. Och sen kom den här dokumentären om nazismen, och andra världskriget och drottning Silvias pappa. Och så tänkte jag, men vad händer om man gör ett fotografi av det här? som jag just nu har deltagit i och tittat och läst, som vi alla hade läst. och tittat och tittat Läst artiklar åtminstone. Och så hade jag den här bilden på kungen och så hade jag tagit en bild på Camilla med 13 män. Och så la jag ihop dem och så... Hm, nej! Och så är det är så dumt med mig, förstår ni, för att när jag väl kommer på en idé och liksom testar lite, då, då är det jättesvårt att kasta den i papperskorgen. Alltså. Så jag fortsatte ju med de här bilderna, men eh, det tog ett år innan jag vågade visa den. Och det blev ju sådär med den här bilden också, att det blev så mycket rabalder så folk började säga att drottningen sopade nazistkorset under mattan. Ser ni någon sopborste någonstans? Ja, jag brukar ju alltid få kritik för att jag är så otroligt övertydlig. Jag älskar att vara övertydlig. Det är skurhandskar hon har på sig. Det är en skurborste hon har. Ja, för mig är det en väldigt stor skillnad att skura bort ett nazistkors än, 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 än att... Ehm. Sopa under mattan. Sen var ju... När man har gjort sådana här saker, och man busar med hovet och så, här, så gör man inte ostraffat. Och Jag var väldigt förvirrad. Till slut så fick jag ha en presskonferens där jag sa en slags konstig ursäkt till drottningen om, som privatperson. Det gick ju inte ihop. Så där, så att, men ibland gör man bort sig. Men det, det, det gör man, man måste, om man ska våga saker hela tiden. så blir det också bakslag. Ehm. Så jag gjorde en bild av mig själv. Jag tänkte Om jag hade levat för 200 år sedan, då hade jag verkligen fått piskrapp på självaste Slottsbacken. Det är inte så länge som vi hade piskrapp faktiskt. Och Här ser ni Madeleine då, som gick i stor truppförsvar. Egentligen skulle jag haft med Anne Ramberg också. Men hela de här, och så är det riksmarskalken som håller i snärten. Där, då. Och sen så blev det ju så där, du vet, jag köpte ju loss alla de här bilderna. Jag kan ju inte bara sno bilder från nätet. Så jag köpte för 50 000 alla de här huvudarna som skulle vara med i den där kunga bilden. Det var jättedyrt faktiskt. Och, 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 men till slut då så fick den bildbyrån som jag handlade ifrån, de fick ju påtryckningar av hovet att hörru, ni får inte sälja mer till Elisabeth Olsson där. Då får ni inte komma och plåta nästa bröllop, det ska ni veta. Och då blir ju de så nervösa, de tjänar ju massa pengar på de här kungabilderna. Så det blir bara... Nej, du får inte köpa mer bilder. Så att, var det var en annan fin liten bildbyrå, lite mindre, som ringde till mig och sa så här. Stackars dig att du inte får köpa bilder, att du inte kan göra satir. Hur ska du annars kunna göra lagliga satirbilder som du gör? Du får köpa av oss, bara du aldrig säger vilka vi är. Nej, jag lovar. För då får inte vi plåta nästa bröllop. Nej, jag lovar. Så att jag har löst att jag fortfarande får köpa mina huvuden. Nu är det så här att egentligen borde man ha... Är någon som röker och snusar här? Men det står ju en sån här liten liksom dekal. Egentligen skulle jag haft det på den här föreläsningen och haft att varning. Den här föreläsningen innehåller satirbilder och det kan vara skadligt för din hälsa. För det är ju så att satir ska vara elakt. Och på något sätt någon slags humor. Sen är ju alla vår humor på olika sätt. Och En del tycker att en viss humor är plump. och så. Men nu det här min humor och jag bjuder på den. Och Sen kanske inte alla tycker om det. Ni ser de här två författarna här framme. Det är Dick Harrison och så är det Arman Lindqvist. Jag fick en minneslucka. Som sitter och skriver sanningen där. Och sen är det två små hundar där. Det är sådana journalister som man brukar ha såna kungaprogram. Nu om det är någon kristdemokrat här så förstår jag att ni vill resa på er. Igår. Men det, jag försöker också. Det här är ett, ur ett lesbisk kvinnas perspektiv. Jag måste också få skämta. Och, eh, vi skämtar ibland bland att kristdemokraterna ser på det här med homosexualitet och transfrågor på ett väldigt speciellt sätt. och att det, De kämpar om, med det här med det bibliska, om det är en synd eller inte. och Vad som är rätt och fel, vad som är naturligt och onaturligt. Men Här är min vän som är transsexuell då, som står här i, i och, eller ligger i gynstolen och blir då tittad, uttittad. Och sen var det den här. då. Det, det blev... Jag vet Amelia Damos som jag jobbar för hon sa till mig Elisabeth jag har inte frågat dig den här frågan men du kan sa turets syndrom eller vad är det med dig? Hon är ju moderat själv men vi är väldigt goda vänner och så. Ja, det var det var ju roligt lite nervöst men det var ju faktiskt ganska roligt kanske. Ja, Det hade måsart också. Men i alla fall så var det ju det finns ju alltid ett allvar när man gör såna här bilder. Och Det var ju hela den här debatten om att vi inte vårdar våra äldre. Jag har gjort en, en snäll utställning, en lugn utställning som heter Livet med tiden som handlar just om äldrevård och att hedra de som åldras. Att jag har ett väldigt eh, kampkänsla just för äldre. Och jag blev så himla förbannad så fort jag hör ett reportage när man misshandlar äldre. Gör inte ni det ibland? Man blir helt rasande i hela kroppen. Och då blev det att jag slängde på en blöja Eftersom hela den här blöjdebatten Det handlar ju om en blöja som var kissig Och, och då lite igen som dopbilden Har ni tänkt på det? En man i blöja, det ser vi inte så ofta va? Nej, det, det går också gränsen eh, Som tur var jag, jag visade den här bilden på en tista Och på torsdag kallade de ner mig till svt debatten Och så fick jag stå där och skrika med den här bilden då. Det var ju så förnedrande Men då hade jag som tur att istället föddes Sen bara ett par dagar efteråt Så då riktades allt fokus till istället. Så det var liksom så. Det, det, är ju så där liksom, det, det var bara åtta bilder jag gjorde. Här är en som var publicerad, som jag tyckte var liksom, nästan lite genialisk. Men här ser ni faktiskt krämala krämjournalisterna journalisterna som står här. Ser ni det? Det är liksom de stora stjärnskotten som står så här och intervjuar. Men inte kan man få ett rakt svar vad som egentligen händer med oljan och grejer och alla de här affärerna. Och Då tyckte jag det var ganska spännande att göra en sån här bild. Hur går en sån här bild till? då? Här är faktiskt alla exponeringar tagna av mig. Och Jag har inget presskort längre eftersom jag jobbar mer konstnärligt än med, med journalistiska publikationer. Så att, men jag har vänner lite här och där på olika tidningar som jag jobbar för. Så helt plötsligt så klickade jag in i min telefon, jag hade någon sån här och Så stod det så här. Eh, Fredrik Reinfeldt kallar till presskonferens i Rosenbad. Och då hade jag ju gått och spunnit där. på, liksom. Jag ville ha en bild om det här med oljan. Jag ville ha Carl bild som stod där bara rann så här. Men jag, jag ville att den bilden skulle utspela sig In i det här kända pressrummet. Där alla presskonferenserna hålls. Och hur ska jag komma in dit och fotografera av interiören så här? Och få så fick jag den där lilla flashen. Då och så sa, oj, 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 klockan ett. Det är två timmar dit. Så då ringde jag till några tidningar och så sa jag så här. Åh, håller på med en bild. Jag måste in i det här pressrummet. Om jag tar några bilder från den här presskonferensen till er så får ni dem gratis bara jag får komma dit till presskonferensen. Och den här tidningen ordnade det. Och Det tog tid faktiskt. Det skulle mejlas och grejer De stod och tittade på mig så här i dörren. Så att släpa in en blöt katt. Men i alla fall så. Precis när jag står och på att få ett klartecken att komma in i Rosenbad så kommer Carl Bildt där det var sol och vackert väder. Då skulle han gå på lunch, han skulle inte gå in på presskonferensen, men han skulle på lunch. Och då fick jag exponeringen på hans huvud. Och sen kom jag in och så var det presskonferens och alla de här journalisterna de skockades för det var Anne Lööf som skulle installeras den gången. Så att alla de journalisterna är därifrån. Och sen så är det Reinfeldts byxor, underdel när han står och presenterar sin nya minister. Och sen ovandelen med olja, det är en kompis som mig som jag tar på kvällen i pappas kavaj. Och olja, om ni ska göra någon sån här bild, det är vit sirap och lite svart sån här pulverfärg så blir det jättefin olja faktiskt. Ja, här var en annan bild, den gick ju helt omärkt förbi. Jag tycker också den är lite rolig, men det är kanske bara jag som tycker att jag är rolig. Ego-människa. Men i alla fall så är det, handlar det här om Och eh, Det kanske ni har glömt nu. Det är ju så med nyheter idag. Ni, tänk på det. De går upp så här, så försvinner de ner sen och sen glömmer vi det. Men det pågår ju fortfarande i alla fall. Men i, förra året i november, eller om det till och med var december, så hade Sverige sin första vapenmässa. Jag vet inte om ni noterade det, men det var utanför Stockholm, i Älvsjömässan, där man sålde vapen. Och Då fick jag också komma dit på presskonferensen. Det var också ganska hårt att komma in där. <kör> Men då var det en annan tidning som fick fixade in mig. Så jag gick där och fotade och fotade och då träffade jag, eller jag, de blev väldigt glada när jag skulle fotografera där, de här männen som köper vapen där. Och det var Amiratstatens säkerhetspolis som står där och handlar. Och de blev jätteglada när jag fotade. Och kvinnan i mitten, hon är vår försvarsminister. Och Sen så ser ni kanske där uppe så ser ni Löfven. Han är väldigt förtjust i sina jasplan. Jag, jag har ju svårt med det där att inte vara lite bibliskt inspirerad. Så ni ser där att det är Adam och Gud där på handen. Va? Och Sen så ser ni de båda handelsministrarna. En från Socialdemokraterna som startade. Och Sen så ser ni Moderaternas för idag. Och Sen så ser ni statsministern som klipper av Tolfors som försvann. Då. Det där mejlet försvann ju. Kommer ni ihåg? Ja. Det, ska, det är i alla fall ett försök till satir. Och jag vet inte om jag skulle... Jag sa efteråt, så här, några månader efteråt när jag hade haft den här konstiga presskonferensen och bett Silvia om ursäkt och allt möjligt konstigt så sa jag, jag, gör aldrig mer en satirbild. Men vet ni vad jag gjorde? Igår! <laughs> en satirbild. För, för jag tyckte liksom den här roliga hinstgrejen som kom igår, den var ju... Alltså för en, en som tycker om satir så var ju det... Väldigt speciellt. Så den kan ni se på... Jag twittrar ut den i sen, när jag kommer hem. Nu har vi skämtat. Och ni hör ju att jag skämtar ganska mycket. Många tror att jag är väldigt allvarlig. Och det är ju också, i sinnet såklart. Annars kommer det ju inte ut, det som ska komma ut ur mig. Men jag är också en väldigt glad person och, och tycker att det är roligt att skratta. Det har jag alltid tyckt. Men det fanns en period faktiskt efter Ekehomo som var nattsvart. Även om det fanns så mycket positiva saker som hände i Sverige under den här tiden så fanns det ett hat som var helt obeskrivligt och som vi faktiskt på något sätt ändå alltid måste reagera på när vi upptäcker det, eller hur? Vi kan inte... Om vi ser nu på hela Europa som håller på att få något otäckt som händer igen, en historia som börjar om så kan man ju inte blunda för det, utan det måste fram. och En utställning som skapades då den hette In Hate We Trust. och Då fick jag en väldigt inspiration då när det kom en Kom ni ihåg den här predikan när homosexualitet kallas för cancersvulst? Du vet, när jag hörde det så tänkte jag, då började det fräsa här. Då var jag inte glad längre. Då var jag faktiskt väldigt kränkt och ledsen. Förstår den här pastorn verkligen vad man gör med en kanstesfullst? Man eliminerar, man dödar, man tar bort, man släcker. Eller hur? Så att för mig så var ju detta en retorik som, som man har läst i gamla historieböcker. Hitler sa till exempel att judarna var en cancersvulstiga på samhällskroppen. Också liksom det tunga, otäcka fascistiska språket skulle användas igen av en pastor. Återigen min söndagsskoledröm som gick i kras. Och därför är det ju så skönt för en person, då, som oss som håller på att skapa bilder i alla fall. som inte kanske alltid tar till pennan och kan skriva en debattartikel och få ut sin frustration och påverka samhället på ett så sätt. Så använder ju vi bilden. Och det här är en bild som visar hur det kändes för oss. Eller för mig som lesbisk kvinna, till exempel, med barn. Så kändes det som om det satt en bunt människor som gjorde Sig Heil i kyrkan. Just för den retoriken, och för att hans predikan också hyllades på den tiden. Det här är 2004, cirka. Då hyllades han på fascistiska hemsidor i hela världen som en konung, faktiskt, den här pastorn. För Han hade uttalat sig så. Så det är ändå väldigt allvarliga eh, saker. Jag fortsatte göra en hel svit som handlade om olika saker som kändes otäckt för mig. Till exempel så var det en politiker på morgonen 2006, om före valet som sa att det är inte är bra för barn att växa upp med föräldrar av samma kön. Och vad den här bilden visar då är ju hur... Nu lever vi i ett fritt land och vi får säga precis vad vi vill Det det, handlar inte om det, men det handlar om hur det känns för den lesbiska moden att skydda sina barn ifrån för mycket. Sånt, faktiskt, att behöva höra det. Också samma år, 2006. Jag fortsatte att ta bilder på det som hände. Jag kunde inte göra allt som man läste och som hände, men i Rom i augusti 2006 var det en lesbisk kvinna som blev våldtagen. En så kallad korrigeringsvåldtäkt. Vet du vad det är? Det är faktiskt en väldigt otäckt som sker i i Sydafrika är det jättevanligt bland lesbiska fotbollsspelare. Och sånt där. Man våldtar lesbiska kvinnor för att de ska veta hut. Det. Detta skedde i Göteborg, eller i Rom förlåt. Och, eh, den här kvinnan som blev våldtagen, den lesbiska kvinnan, hon polisanmälde det här och det blev faktiskt en debatt i media i Italien av det här att hon polisanmälde och att hon var talför. Då reser sig en av kardinalerna upp och säger offentligt. Hallå! Det får ni faktiskt räkna med. Ni får räkna med våldtäkt, död och misshandel om ni vill visa er kärlek öppet i den här världen. Det är 2006. Nu är det en ny påve. Han verkar ju vara lite kanske inne på en annan riktning. Eller vad tror ni? Kanske lite. Pytte en millimeter kanske. Ja, nu är det så att... Jag tjatar om min söndagsskola, jag måste ha blivit helt förstörd. Men Jerusalem, det var ju liksom dit jag ville åka. Det var inte liksom att jag ville åka till Los Angeles och gå på Disneyland, utan det var Jerusalem. Mm. Men jag kom inte till Jerusalem förrän 2010. Och det var egentligen med allt det som jag hade i bagaget som jag var tvungen att bygga upp. Först Ecce Homo, sen In Hate We Trust och sen kommer också... Vetskapen om alla andra religioner. Vi får främlingsfientlighet i Sverige. till exempel Islamofobin växer. Och helt Plötsligt så tänkte jag Hur ska jag närma mig detta på mitt sätt. Och då blev det så här att Kristendomen, och judendomen och islam kallas för de abramitiska religionerna. Alltså de är, kommer från samma Abraham, och vi är egentligen ganska lika. och inte så olika Men det finns ju också väldigt mycket allvarligt med religionerna som är farligt, och det finns också väldigt mycket vackert. Men jag ville ta ut de, de delarna ur de religiösa texterna som försvårar demokrati och mänskliga rättigheter. Och I detta fall, var det så som jag gör bilderna, om homosexualitet eller att vara kvinna. Så jag plockade ut två citat från Koranen, två citat från Toran, alltså Gamla testamentet och judarnas, och två citat från Nya testamentet. De kristnas. De två exempel från varje bok, kan man säga, som förföljde homosexuella. För att lära, på något sätt folkbilda, så här ser det ut. Även om ni kanske tycker att det är dammiga, små gamla heliga böcker, citat, så har det påverkat mig och väldigt många som jag känner hur man har blivit uppväxt. Släkten eller samhället, eller globalt. Och Jerusalem är ju en stad det är någon som har varit där. Det är ju mäktigt, eller hur? Det är väldigt mäktigt att vara där, även om man inte tror eller tror. Så åkte jag dit i påsk 2010 och jag ville vara där under påsken då det var väldigt mycket folk för att en liten fotograf som jag inte skulle dra för mycket uppmärksamhet. Det jag skulle göra. Och då är det ändå så mycket, otroligt mycket folk som är ute och ber och skriker så att då märks inte en liten extra galning. Och här, det börjar ju väldigt dramatiskt måste jag säga. Kommer ni ihåg den här bilden? Den valsar runt lite. Ehm. Vi åkte ner till Jerusalem nämligen och då hade vi inga modeller. Alltså modeller, alltså kompisar, för jag kände ju ingen i Jerusalem. Hur ska vi göra? Jag hade med mig fyra kompisar ner och de bara sa, mig Elisabeth, vi kan ju inte åka ner den här påsken. Du har ju inte en enda kontakt, du har ingen person, du ska fotografera. Hur ska det här gå? Ja, men ni är duktiga på att chatta. Så vi hyrde en liten lägenhet vid Jaffaporten och klämde in oss som tonåringar och låg och sov på golvet. Och Sen fick de chatta. ”Hello, vi har ett Swedish Alltså Då chattar man ju ute på gaysajterna. Och så var det så otroligt häftigt. Man började bara säga vi ska göra en fotoutställning om religion och förföljelse av homosexuella. Och Det liksom räcker. för Många heterosexuella frågar mig ofta så här. Men hur får du folk att ställa upp. Ja, hade jag ringt en modellagentur och sagt vad jag skulle göra skulle jag inte fått någon att ställa upp. Men de som ställer upp på mina bilder som själva är i hbtq-rörelsen, de vet ju vad det handlar om. Och det räcker bara att säga några meningar så fattar de allt. Jag behöver inte förklara varför vissa meningar i religionerna påverkas deras barndom eller varför det är dödsstraff i vissa länder. Jag behöver inte förklara, förstår ni? Utan Det bara finns där. Så de här två killarna som ni ser på den här bilden, de hade aldrig träffat varandra vi hade inte träffats. Vi träffas vid Jaffaporten och jag hade sett ut det här stället för jag skulle fotografera. Det ligger vid, hela runt den gamla staden så finns det ju en vacker mur, eller hur? Och där vid Jaffaporten fotograferar jag dem. Och det hade jag tittat ut. Och det var eh, kväll, det var påsk, det var fullt med ortodoxa judiska familjer som gick fram och tillbaka. Min assistent han höll den här lilla, lilla projektorn som man projicerar det här citatet det var viktigt för mig att inte photoshoppa in citatet utan faktiskt belysa det för att ladda bilden med den fara som det ändå är att vara homosexuell. Och på det där citatet så står det om en man ligger med en man som en kvinna och har gjort något förfärligt ska dömas till döden. Och då Att få ta den här bilden framför det citatet i denna heliga stad var ju för oss en, också ett sätt att inta historien, att säga hej, vi finns. Vi har blivit påverkade av det där, för många har fått det där bibelcitatet dängt i huvudet. Faktiskt. Här är två kvinnor som kysser varandra i gravkyrkan. Här ser ni också hur jag blandar arrangerade och dokumentära. De två lesbiska kvinnorna som är med på bilden här De kysser varandra men det är en helt vanlig bild på det sättet, att resten av folket bara finns där. Och det ser man nästan på kvinnan där som står och tittar lite. Vad händer där? Här är en muslimsk homosexuell kille som inte kunde visa sitt ansikte för att han skulle bli dödad av sin familj. Och när vi tog de här bilderna så ställde den tagen i Betlehem, lite utanför Jerusalem. Då ställde vi oss utanför, ja, mitt emellan moskén och födelsekyrkan och raderade alla bilder i min kamera utom den, så han skulle känna sig helt trygg. Här är tre män som ber. Och här blev det väldigt mycket tumult med den här bilden för den fick inte visas då i Göteborg. För att Poliserna var rädda att det här skulle bli en ny mohammed karikatyr och Sen när vi var i Jerusalem så upptäckte jag att Sodom låg jättenära Jerusalem. Visste ni det? Jag vet inte, som homosexuell får man alltid höra Sodom och att man lever precis som i syndernas näste. Ja, nej, jag vet inte. Ni kanske är heterosexuella också, för det ibland. Men i alla fall så var det ju väldigt frestande då att åka till själva Sodom och ta den här snuskiga bilden eller hur? eftersom vi är så tokiga och eftersom vi eftersom knullar hela tiden. Så Det här är alltså en ironisk bild. Och, um, den är alltså tagen exakt på geografiska platsen, alltså en del av Sodom. Så det, det, det känns som en härlig grej, faktiskt. Det här är också ett känt bibelcitat från Gamla Testamentet där det står en kvinna får inte bära manskläder och en man får inte bära kvinnokläder. Då har de också gjort något förfärligt och ska dömas till döden. Och så är det kvinnans orenhet. Och den, här den här bilden är lite chockerande eftersom mäns blod alltid är blott, eller hur? Det var en kvinna som blev väldigt arg på den här bilden faktiskt för att det var just mäns den, den det, är, det är jobbigt, men det står också faktiskt i Bibeln att kvinnan som föder en dotter är oren i två veckor. Men hon är bara oren i en vecka om hon föder en man. Och Det är inte länge sedan eh, som vi i Sverige var tvungna att täcka våra huvuden innan vi gick in i heliga platser. Och menstruation ska vi inte prata om. Och sen brukar jag faktiskt avsluta med någonting. Kan ni pusta ut? Nu ska jag inte vara så... Bunkar i en massa sådana här allvar och politik och känslor. Nu ska vi bara liksom titta på något som heter paradiset. Men det är faktiskt en liten summering av hela mitt arbete tills dags dato. Och det, kommer ni ihåg att jag mumlade om att Ekehomo hade aldrig visat sin svensk kyrka? Kommer ni ihåg det? För jag börjar se att det står det i historieböckerna. De få historieböcker som har skrivit någonting. Att, det, att den visades. Det, det har inte skett. Så när, jag har ju också jobbat med kyrkor i, i, med helt vanliga utställningar. Jag gör faktiskt massa utställningar emellanåt som är väldigt snälla. tydligen. Ingen skriver. För mig är de väldigt provocerande. För de en handlar om cancer och en om mobbing av barn. och så. Men det, de brukar gå helt förbi. Men däremot så jobbar jag då, för jag brukar ställa ut i kyrkor med dem tillsammans och Ibland har vi väldigt fin kontakt, vissa kyrkor och jag. Och då sitter vi och fikar och i kafferummet och så säger jag så här. Det är inte så att ni skulle vilja beställa i Sveriges första hbt-altare? Då blir liksom, hela rummet blir tyst. och liksom Alla blir som russin. Jag, blir också som russin. jag börjar rådna liksom, Ingen säger någonting ja, Vi kanske måste prata med kommunen. Mm. Det blir alldeles tyst. och Jag har alltid undrat vad är det egentligen som händer. Vad är det som är så farligt med den här altartavlan? Med, med konstverket, eller bilden av det kristna budskapet och HBT tillsammans, alltså, när de befruktas. Vad är, det som händer? vad är det som gör att det blir så farligt? Jag provade med kyrkan nummer två. Det blev samma pinsamma situation i kafferummet. Och sen en vacker dag så ringer SV till mig och säger så här. Vi ska göra ett program som heter Konstkuppen. Vill du vara med? Du ska göra ett konstverk i en liten stad. Det var ju bara så här. Lyckans ost! Det är ju klart att min alta tavla måste ju kuppas in. Att jag inte har kommit på det förut. Det går inte att göra det på ett vanligt sätt. Här måste det busas. Och så då tackar jag och så gjorde vi den här bilden, då jag och de som var med på bilden. Och den är väldigt enkel, den följer en sån här gammal kristen tradition. Hur såna här bilder ser ut, som kanske början av 1800-talet. Eller vad ska ni säga, ni som är experter på konst? Men det är lite de här. Det är Adam och Adam och Eva och Eva. Det är inget konstigt. Så ormen där, transsexuella Maria. Ja, vi hade ju liksom helt underbart och jag var ju så lycklig när tavlan var gjord. Och Nu är det så liksom att man kan inte skänka en tavla hur som helst. Man måste fråga om lov först. Och det gjorde jag ju inte. Jag vet. Aja jag är så illvillig. Men det är så. om man ändå skänker något till kyrkan så måste kyrkan ta upp sin historiebok och diarföra detta. Vi tog emot en tavla som ser ut... Så. Det måste läggas in i historien. Och Det visste jag ju. Att denna tavla måste ändå stå inskriven i historieböckerna. Och i Skara domkyrka, min födelsekyrka då, som jag ville skänka till. I de historieböckerna kunde man också se att det har aldrig gift sig ett samkönat par heller. Så att då var det två pojkar som hade gått och funderat sig på att gifta sig och då frågade jag, kan ni tänka er gifta sig framför mitt altare och med några tv-kameror på? De hade betänkt tid och sen så, ja vi slår till. Och Det var ett väldigt vackert bröllop, till och med kamera, killen stod och grät när han filmade. Det var väldigt starkt. Inte någon ansvarig från kyrkan, mer än en fantastiskt vaktmästare, var på plats i kyrkan. Alla i protest hade lämnat Guds rum. Men Gud fanns här för de här två pojkarna, det kan jag lugnt lova er. Och, eh, efter viksen och efter vi har kastat ris så sa vi hej då till lilla tavlan. Hej då! Nu lämnar vi dig här, så ser vi vad som händer. Och resten vet ni vad som hände. Nu står tavlan på mitt lager utanför Stockholm, i Vinsta. Vi får se hur många år den står där. Men jag vill i alla fall sluta med denna bild, då, med kärleken. De här två av samma kön som kysser varandra. Ja, det är kärleken som vinner, eller hur? Hur vi än bär oss åt så är det den som överlever. Det är vad jag tänker. Tack för att ni lyssnade.